och Stjernström. Och då stannade de två. Det var Stefan Svensson sätter vi streck på och Edingborg. Bra jobbat där borta. Mycket bra jobbat. Snabbt städade undan de två som hade fått stopp där. Så att det var en gassa för dem. Då i ledning hemmaåkaren Klingstedt som leder före Jimmy Åberg Karlskrona. Stjernström på tredje plats och sist i fältet slut. Lämnar han Åberg bakom sig. Hemmaåkaren Rickard Klingstedt. Men det har varit ett checkservice. 7 poäng till honom, 5 poängare går till Karlskrona. Jonny Stjernström har 4 poängare just nu och 3 poängaren till Jan-Ove Klyft. Och förutsättningen för att få poäng, det vet ni, det är att man har fått målflagg. Och då har vi